That's a lie and I know it. Ugglan, vad händer? Då har du inte sett min carrot. Jag ska nog byta ett namn ikväll. Vad ska jag byta till? Har du någon förslag? Är det Nibble? Nej, Dr. Farnsworth. Professor Farnsworth. Professor Warfer. Farnsworth. Vad fan, hur gör man det här nu? Vänta, jag kan inte logga in. Är det där? Men du, can't log in, är det där, va? Det har ju hänt det här förut att du hallar grejer på fyllan, tänkte för nu. Det har aldrig hänt. Det är speciellt inte den där petsen. Nej, absolut inte. Har du frågat Nibbler Höglund om det är okej? Okay? Nibbler, han gav mig en överraskning nu när jag kom hemma. Han spydde på mattan, lite svinet. Var det han nu som gjorde det, eller var det du? Det var, nej, det var han. Det får Erika torka upp när hon kommer hem. Ja. Det är helt rätt. Mina katter är inte mitt problem. Låt kvinnorna göra skitjobbet. Men vad fan byter man namn någonstans då? Jag måste ju komma på. Vad ska du byta namn till? Fan jävel. Det var en protest för att han inte fick spela Monopol ikväll. Va? Har inte jag fått spela Monopol? Nibbler. Nibbler. Han spelade i protest. Den fete katten. Men varför heter jag Ronny the King i min Battle.net för? För att det är det du heter i din Battle.net. Ja, ja. Ja. Men Uggan, vad har du gjort ikväll då? Men jag har ju varit på krogen, inflyttningsväst hos någon lilla syster. Min... Någon lilla syster? Bara hittade någon lilla syster. Alltså... Vem då? Din eller? Ja, det var nog min. Det var nog det. Det kan ha varit någon annans alltså. Du är inte helt säker. Vad fan? Nej. Men jag hittar inte. Name change, det ska ju stå stort någonstans. Account, supporter, shop. Shop är det ju kanske. Nej. Det beror på när du inte betalar för. Nu ska vi se här. Nej, jag vill inte fan, köpa. Det är att jag inte handlar digital på fyllan alltså. Här handlas inte på fyllan. Man måste passa på. Fan, mina räkningar skulle bli dyra då alltså. Ja, fy fan, jag hade dubbelt upp och allting väl. Alla räkningar man kan tänka sig. Dubbel hyra, det var dubbla elräkningar och kom hemräkningar och... Ja, men så blir det ju när man inte betalar, vet du. Nej, men det var ju för att flytta. Det låter för jävligt. Det är för jävligt. Men, vad fan. Måste jag skriva en ticket? Ja, det är rikas pengar. Kan du ta om dig till Sausage Boy? Sausage Man, ja! Nej, Sausage Boy. Sausage Boy. Men om jag hittar vart fan man byter. Ska du byta bort rugguglan alltså? Nu hittar jag! Ja, men rugguglan är ett utöende ras. Race change. Nej. Carrack-free man. Bara du byter server. Nej, name change. Gör dåligt. Du kan ju köra en sån här, vad heter han? Vodka. Oj, jag var hackad. Vad fan? Hackad han? Vilken server spelar vi på? Ravencrest. Jo, där är den. Den stod under PvP. Häx och sunkar, Mackan. Äntligen. Det där var ett hågar, om jag någonsin har hört det. Men Uggland, vad ska du heta då? Hur tänker du? Vänta nu måste jag komma ihåg. Vad har jag i slutet? Har jag 19? Vänta nu, vad fan är mitt visa kort? Säg det högt. Jag tänkte inte säga samma sak. Vi kan hjälpa dig att komma ihåg. 0925.
Oj. Nej, käften nu. Jag skämtar, mitt börjar ju på något annat. Typ 3590. Ja, typ 3. Well. 80 euro för att byta. Men det är helt fel. Det är helt fel. Nu har du valt. Nu pendlar det. Du har valt något helt annat. Character names change. Har inte. 80 euro är något helt annat. 750 spänn för att byta. Jävlar, en sån. Battle.com.net. Va? Det står att your service pending med svarta bokstäver. Är det rätt? Nu har han bytt server. Nej, nu ska jag byta här. 750 spänn på name change. Ja, men det är det värt. Okej. Okay. I alla fall när man har något smaka. In before Lyxfällan. Alltså, hur mycket kostar det, sa du? Jag har byggt det. Ja, men... Va? Ja, vi är bara 19 imorgon. Vänta nu. Jag kommer in. Jag tror jag har bytt nu. Du borde kopiera data nu. Full, Nibler, alltså. Gå härifrån. Min data. Nibler där. Han är så jävla sugen. Den förbannade katten. Man sitter och tigger. Vill han också name change? Fet Nibler ska han kalla det. Han kallar sig för det varje dag. Och här står min påskmust under sängen. Vad fan? Mm. Vänta nu. Raidkorven! Har jag döpt om mig nu? Ja! Vad heter jag? Raidkorven? Ja. Haha! Hi guy! Vadå? Hi gul? Det där skrev inte jag. Jag är hackad! Hacklad. Det är samma. Varför är mina addons omställda för? Vad fan är att jag? Du bytte namn. Men ska det vara så då? Ska det behöva vara så här? Varför har jag... Raidkorven betalar... Nej, jag vet inte. Jag måste... Vänta. Det kostade 8, inte 80. Ja, 8. Jag läste en nolla för mycket. Nu börjar vi igen. Jag blev inte så svettig där när ni börjar skratta och peta på mig och säga att du betalar 700 spänn. Men du tror ju inte att du lägger på en nolla. Vänta, tror och tror. Här sprider man runt. Jag har min selfie-kamera klar nu förresten. Är det någon som ska vara med? Nibbler. Vänta, den jäveln klär sig på soffan. Kommer snart. Så nu när Nanny ska säga att du inte ska stå nära får han säga korven flytta på det. Fripp Nibbler. Stackars katt. Nu är jag tillbaks. Katten död. Nej. Mina katter de betyder mer för mig än vad mina raidkorvar gör. Fy fan vilket roligt namn jag har nu. Sen när du kommer imorgon vad fan har gjort. Det här minns jag. Inga problem. Varför får jag lua error hela tiden? Varför? Nej. Ska vi sticka till nästa land? Okej. Jag ska till stormskydd först. Nu ska vi rejda imorgon, va? Mm. Vad gör vi då? Döda boss i ansiktet. Ja, just det. Nej, vilken ska vi ta här näst? Jag måste se vilken... Då måste vi fira sen. Då blir det raidkorv. Fy fan vad härligt. Falukorv. Ja, just nu har jag bara det och lite bacon. Alltså, du kan väl inte sitta och äta rå bacon, va? Baconbindad falukorv. Nej, nej. Bara för att jag är en norrlänning så kan vi inte göra så. Redan gjort det. Det här ska mamma få höra. Snart kommer Nicke med sina mamma skämt. Jag minns ett speciellt mamma skämt. Ja, vi pratade om det förut.
Det har alla hört. Släpp det. Hur är du, Pierre? Din mamma? Kommer du hit? Jag har aldrig hört det var så tyst. Det var så här, tystare än i det där världens tystaste rum, alltså. De satt hemma och grät, typ. Nicke bara satt där och garva. Nej, det kan inte. Ända tills han kom på sig det. Ja, vadå? Alltså, nu förvränger ni ju verkligheten. Jag minns att Nicke var ganska tyst, han inte hade någon mick. Det tror jag var tyst där. Jag tror inte det var så många som sa någonting just exakt då. Jag kom på mig själv i samma sekund som jag hade sagt det. Så var jag jävligt tyst ett bra tag efteråt. Jag ska käka. Vad var name change kostade nu igen? 8 euro. Okay. Ska vi kika tillbaka? Nej, jag var lite orolig. Jag tänkte, vad fan, ni sa att det kostade 700 spänn. 700? Det var du som sa. Vilket smaskande. Men det är en polarkaka med, vänta nu, prästost, smör och så är det paprika. Någon sorts skinkost, jag vet nu hur gammal han är. Men jag tror att sen jag flyttade hit. Ja, nu månader. Och så är det crème fraîche. Vad fan, hur mycket grejer du? Vad men? Det är en Elvis-macka. Jag gick hem från krogen för det var så värdelöst. Det luktar svett och jävla tårar överallt. Och så lämnade jag kvar käringen på krogen. Och så tog jag hennes kort. Jag tänkte att hon får handla mat sen till en fyllerkäk. Kommer jag på nu när jag kommer hem att helvete, hon har ju kortet. Så du är som en hemmafru? Och hon betalar allt åt dig? Nej, så är det inte. Jag betalar räkningarna med mitt kort. Vi använder hennes pengar till nöje. Och vet ni vad? Jag hittade en påskmuska. Ja, under sängen. Hur visste du det? Du sa det alldeles. Sa det. Hur länge har den legat där? Förra året. Nej, vänta nu, för fan. Nu när jag läser står det så här. Premier svenska klassiker julmust. Det här är ju för fan julmust. Jag har tagit för mig att jag har köpt påskmust någon dag. Men ju. Det är inget bra. Men jag ska... Se hur den smakar. Vad smakar den då? Det ska vi snart höra. Kolla här. Men... Jag kollar. Vad svårt det var att öppna med en hand och hålla i micken samtidigt. Varför måste du göra det? Nej! Rip tangent food. Jag ska hämta en trasa. Alltså. Fan, jag ser ingen annan utväg än att det skulle hända. Jag skiter samma, jag har nya tangentbord på förrådet. Oj då. Jag hittade en gammal bananskiva i ett tangentbord en gång för tiden. Det luktade satan, det var sån här vitt, gammalt, grått, vitt. Sån här man hade på 80-talet, ni vet. Ja, stort och jävligt. Det vet jag. Och skitigt var det. Och... Jag var hemma hos en kompis och vi skulle spela och lana lite grann och sån här. Och så började det lukta satan, tänkte. Fan, så här luktar det ju hemma också. Och så började han lukta på tangentbordet, då ville han ju gå och spy. Sen bröt han av det på mitten. Och ut kommer det banansmet. Och då kom jag på det där att det var ju flera veckor sedan jag åt banan framför datorn. Och då blir det så där ibland. Och nu om en vecka kommer du bara undra varför tangenterna är kletiga. Vänta nu. Du fick ner en banan mellan tangenterna. Ja, men det var smet. Men, vad fan, lät du smälta på tangenterna eller? Hade den? Nej, jag skyller på Nibbler. Säkert hans. Vad kan du veta? 3C-lyder. Men det vänta. Behöver du hjälp någonstans? Ruggugan, du ser. Nej.
Raid-korven är kyrkyr. Nej, just ja. Jag undrar just hur det här, ursäkta mitt smackande här. Men jag flyger lite. Det går runt. Igår då? Ja. Har du gjort invasion? Va? Invasion? Ja, i garrison. Men det är ju värdelöst. Jag flyger upp till Gordon nu. Vänta på mig! Ja, men jag flyger ju. Det är svårt att vänta eller sanna eller göra något. Men det är någon som vill pestvätla. Nej. Nej, du har ju köpt alla pet som finns i världen. Jag undrar om det finns några mer roliga jag måste titta. Orgi! Är något nytt? Är det Ebola Petter eller? Ebola, ja. Nej! Sånt vill jag inte ha nu. Nä. Så här års. Okej. Okay. Det är fan snart vår. Det är ju sjösättning om 2 månader, hörrni. På Ebola? Nej, på båten såklart. Ja, ja. Åh herregud, jag som inte ens köpt stolar. Till båten? Du behöver inte köpa stolar, det finns där. Inte min walk. Jag har go-kart-stolar i min båt och man sitter så oskönt. Röven blir ju som en jävla platta efter man har åkt några mil. Kilometer. Meter. Man glömmer bort att tiden går så fort på vattnet. Ja. Man gör ju det. Första gången jag kom utanför bryggan i somras. Då körde jag på en sten för farsan hade knäckt styrvajen. Och då körde jag hål på båten och då sjönk jag dagen efter. Ja men nu, vad fan sa du till farsan då då? Ja han erkände ju inte. Fan. Så jag fick ju köpa nya och sen gick gasvajern av. Köpte en ny sån, då gick växelvajern av. Vart ska jag fortsätta? Nu är hela kitset på vinterverkstad.